i jak to me pedaki slag men inte gör jag tänker inte låta mig stuvas nu min chans. Staketet måste in i skogen och märka rykten. Men lilla grisar som flytt som jag som lever i frihet och aldrig ett sår. Världens tärmjar har något som hänt. Vi tar över nu. Vi har skickat polis men vi har sänt antigris med. Vi ska hitta ljus för denna grisdör. Det ska bli ett exempel för var grisrevoltör. Thank you.